verkar trevlig. Han är lätt till skratt och han tömmer sina vinglas lite snabbt. Åsa var här först. Och sen så fick vi komma och sen skulle vi vänta in Malin. Och det känns väl okej att Åsa fick lite tid med perioden först och sen så kom vi och vi fick gå husets in och det var väl ungefär vad jag hade väntat mig hur huset skulle se ut. Lite så här grabbigt, inte så mycket saker, skinnhörnsoffa. Och så är tvn framdragen nära med alla sladdar bakom och två jättehögtalare vid sidan om och så fyra fjärrkontroller på soffbordet. Vi körde hit och så vi är så himla fin natur. Och när man kommer hit här och ställer sig på balkongen och kollar ut liksom, så är det så himla fint allting. Ja. Mer intryck än så har man väl inte riktigt fått den.